Då kan vi ta och börja. Så. Då börjar jag med att smida ut själva ämnet här. Kanterna lite grann. Sen viker jag en så här. Då ska vi försöka göra en rund ögla här. När vi är hyggligt nöjda med det så vänder vi på steken. Nu ska vi till att smida ut andra änden här. Sen viker jag en så här. Ska vi slå en ögla här mot sparrhornet. Då står jag den lite förbi där den ska ner för att jag ska slå tillbaka den lite. Oj, slå ihop. Då har vi en funktionsduglig hasp. Men man kan lägga till ett lite elegant dekorativt element genom att göra en liten vridning här på mitten. Här är det viktigt att man kommer hela vägen runt så att säga. Annars så blir det pannkaka av alltihopa. Om man justerar lite så här. Så. Nu är det sista steget kvar bara, och det är att svartbränna den. Så då tar jag en trasa som är indränkt i tjära och försöker gnida in så gott jag kan så att den blir helt täckt utav tjäran. Man kan även använda linolja. När man anser sig vara färdig kan man bränna bort eventuellt överflöd i äschan. Voilà! En rykande färsk hasp.